ansambel Apelsin. Ikka endine on meie. Då ska vi växla in det. Känner du till bandet Apelsin förresten? Ja, visst. Du gör det? Ja. Vad känner du till om bandet Apelsin då? Det var redan populär när jag var liten. Okej. Ja. Hur vet du någonting om dem idag? De spelar fortfarande och sådär? Jag tror det faktiskt. Ja. Jag är inte säker på. Vet du vad vi gör? Vi är på väg ner till, eller på väg till Tallinn nu. För att vi ska ha ett möte med dem imorgon och försöka få dem att åka med en buss ner till Nigeria. De är ju ganska gamla. Ja, vi vet. Men vi hoppas att det ska gå bra. Det låter lite faktiskt. Ja, och de heter ju Apelsin. Ja. Och stan i Nigeria heter Juice. Aha. Så det ska bli apelsinjuice. Det låter bra. Teid tervitab ansambel Apelsin. Ikka endine on